Vattnet i Ronnebyån strömmar som det gjort i århundraden. Men ur vattendjupet stiger rösterna från det förflutna. Det var ett väldigt mord så att vattnet i älven var rött som blod utav de döda kroppar. Orden är kung Erik den 14:s och berättar om den svartaste dagen i Ronnebys historia. Från tennisbanorna ser det nya Ronnebybrunn ut så här och det kan ta emot 430 gäster. Det ligger på precis samma plats som det gamla hotellet och har bland mycket annat fått också landets andra tempererade 50 meters bassäng. Den bassängen invigde hotellchefen direktör Arne Israelsson genom att hoppa från 10 meters trampolinen. Ja, det hypermoderna Ronnebybrunn år 1961. En förlängning av den gamla brunnskulturen med hundraåriga anor i staden. Ronneby i Blekinge. En idyll i det som kallas Sveriges trädgård, där blekingarna samlas på tosiga bonadan, en marknad varje sommar så långt tillbaka man kan minnas. Men för länge sedan, i en våldsammare tid, var Ronneby platsen för en av de värsta massakrerna i Nordens historia. Gränsen mellan Sverige och Danmark utgjordes i äldre tider av de svårforcerade skogarna mellan Småland och Blekinge. Vid 1500-talets mitt rasade det nordiska sjuårskriget, en tuppfäktning främst mellan den testosteronstinne Fredrik den andra av Danmark och den hetlevrade Vasakungen Erik den 14. Det danska Ronneby var en välmående handelsstad. Kanske mådde man lite för bra. En samtida dansk har beskrivit att Ronnebyborna levde i ondska, högmod och lösaktighet. Året är 1564 då svenska trupper rycker in i det danska Blekinge och belägrar Ronneby. Trots att staden saknar befästning kämpar Ronnebyborna emot. Det skulle de få ångra. På en höjd i staden ligger fortfarande Heliga Kors kyrka. Den har anor ända från 1100-talet. Men inom den fridfullt vitkalkade fasaden gömmer sig minnen från den ödesdigra dagen den 4 september 1564. Det är här som Ronnebys utsatta befolkning söker skydd undan de svenska trupperna när de rycker in i staden. Enligt landskapslagarna råder kyrkofrid, men den machiavelliske fursten Erik den 14 sätter sig utan vidare över sådan hänsyn. Så småningom skulle ödet hinna upp honom med en välpreparerad portion ärtsoppa. Men än idag finns den gamla kyrkporten kvar med märken efter hugg och brand som man tror härstammar från den svenska inbrytningen. Troligtvis mördades flera tusen personer. Det var kvinnor, barn och borgare. Så här skrev kung Erik den 14 själv om händelsen. Man stack ut i den, såsom ut i en hop vildsvin, och skonade man ingen utan slog ihjäl alla vapenföra, så att ut i staden blev mer än 2000 man om halsen, förutom kvinnor och barn. Det var vad man idag skulle kalla etnisk rensning. I vår tid skulle Erik den 14 ställts inför internationell domstol.
Men för de som dog i Ronneby blodbad fanns ingen möjlighet till upprättelse. Drygt 100 år senare besegrade Karl den tionde Gustav danskarna. Blekinge blev svenskt i och med freden i Roskilde 1658. Så småningom tog brunnslivet fart. Ronneby blev en oas för de som hade råd att unna sig av livets goda. Och vattnet i Ronnebyån har för länge sedan sköljt undan minnet av den fruktansvärda dagen 1564.